Hjärtligt välkomna till det här seminariet eller webbinariet som handlar om rekyleffekter och utformning av styrmedel. Och närmare bestämt så kommer vi att prata om ett projekt som vi har genomfört under 2 år på samma ämne. Och det har kommit en rapport också som den finns på IVLs hemsida, och det kommer komma länkar sen så ni kan få ladda ner den om ni inte har gjort det. Det är Vinnova som har finansierat projektet, och det är IVL tillsammans med KTH som har genomfört det. Jag heter Mikael Malmeus och har varit projektledare. Och från IVL har även Anna Melin och Åsa Nyblom deltagit. Och från KTH Linus Hasselström och Jonas Åkerman. Och vi har gjort en kunskapsöversyn om rekyleffekter, men framförallt har vi försökt undersöka hur man kan jobba mot rekyleffekter, så att säga. Hur man kan hantera rekyleffekter. Det finns väldigt mycket forskning som visar på att rekyleffekter finns och förekommer, och att de kan vara ganska betydande i olika sammanhang. Samtidigt så finns det betydligt mindre forskning som visar hur man konkret kan komma åt dem. Och det kan väl vara så att det upplevs som ganska abstrakt och stort. Det är lite som tillväxt. Det är någonting som drabbar hela ekonomin och det kan vara svårt att komma åt i sina detaljer. Men för att få det lite mer konkret så har vi valt att fokusera på en sektor, närmare bestämt trafiksektorn. Och vi har jobbat tillsammans med aktörer och bland annat då experter, myndigheter och andra aktörer för att försöka komma lite närmare verkligheten, så att säga. Och därmed komma åt hur man faktiskt i praktiken kan jobba med rekyleffekter. Upplägget idag är att Linus Hasselström, som har varit med i projektet som sagt, kommer att alldeles strax presentera lite grann om rekyleffekter och våra slutsatser. Sen har vi en panel bestående av Joanna Dickinson från Naturvårdsverket, Håkan Johansson från Trafikverket och Daniel Firth från nätverket C40, som är ett samarbetsnätverk mellan, senast jag kollade såg det ut som det var 97 storstäder. Daniel, du får berätta om det där var sant, men ungefär så. Ett nätverk för att skynda på klimatomställningen mellan städer. Och Joanna, Daniel och Håkan kommer att reflektera i några minuter var, och sen kommer vi ha en diskussion tillsammans. Och det finns också en chatt, så om ni som lyssnar här har frågor eller kommentarer så är ni väldigt välkomna att skriva saker där. Som det är just nu är ni mutade så att ni kan inte tala, men är det så att vi inte kan hantera frågorna via chatten så släpper vi in er muntligen. Men i första hand chatten, och mina kollegor Anna och Åsa kommer att hålla koll på er och skrika om ni behöver komma in. Och vi ska se till att försöka få tid för frågor på slutet och kanske under tiden också, det får vi se. Vi siktar på att hålla på i 60 minuter, det brukar vara ganska lagom för webbinarier, men vi har ju avsatt ända till 14:30, så skulle det bli så att vi inte känner oss färdiga så tar vi det lite längre. Och som ni redan har hört så kommer det här att spelas in också, eller det håller på att spelas in, så att vill man titta efteråt så går det också bra. Därmed så släpper jag in Linus som ska berätta mer om själva projektet och lite annat. Varsågod Linus. Där fick jag på min mikrofon. Tack Mikael. Nu ska vi dela min presentation här bara. Där har vi den. Hoppas ni ser okej. Men ja, jag heter Linus Hasselström och är nationalekonom och forskare på KTH och har varit med i det här projektet. Och jag ska väl börja med att säga att vi alla som är här idag har ett viktigt uppdrag framåt, på så sätt att vi ska göra rekyleffekter kända. Och vi ska tala om för folk att rekyleffekter är viktiga. För om vi gör det så kommer det hjälpa oss att nå våra miljömål. Och man kan kanske säga att en av de bättre liknelserna som finns för rekyleffekter och styrmedel är det här hamra-grodor-spelet, om ni vet vad jag menar då. Vet, man har en hammare och så slår man ner en groda, men hur mycket man än hamrar så kommer det bara ny någonstans. Men vi ska försöka lära oss att förutspå var nästa groda ska komma, och så ska vi försöka stänga de här luckorna. Det är det vi behöver göra framåt. Men vi kommer behöva vara många som jobbar
för det här och kunna se rekyleffekter. Så vi behöver ha många ombord på den resan framåt. Och rekyleffekter är någonting mer än ett litet undantag någonstans i en kursbok. Och jag ska visa ett citat. Det är rekyleffekten som omvandlar effektivitetsförbättringar till tillväxt, står det här ungefär. Och man kan ju diskutera det här påståendet, men när vi blir bättre på att göra mer med mindre resurser så blir det billigare att producera och då har vi förutsättningar att skala upp. Och rekyleffekter blir då ingen liten sidogrej utan faktiskt någonting som påverkar hela samhällsutvecklingen. Och här idag fokuserar vi inte på rekyleffekter som tillväxt utan som något vi helst vill slippa eller i alla fall minska lite grann. Och om vi förstår de här mekanismerna bättre så kan vi också bli bättre på att styra. Och jag ska ge några definitioner som vi har jobbat med utifrån i projektet. Och vi kan börja med den enklaste, en direkt rekyleffekt. De innebär att just det som man avser att minska när man gör en åtgärd motverkas. Som när ett styrmedel för bränslesnåla bilar gör att det blir billigare att köra och då kör man mer istället. Då har vi en direkt rekyleffekt. Indirekta rekyleffekter är när det som skulle minskas av åtgärden förvisso minskar, men att man då istället ökar sin konsumtion av någon annan vara eller tjänst som också ger samma typ av miljöpåverkan. Har vi gratis kollektivtrafik till exempel så kan det göra att man åker mindre bil, men å andra sidan kanske man får mera pengar över till att shoppa, vilket också skapar miljöpåverkan. Har vi interaktiva rekyleffekter som är när en åtgärd påverkar andra aktörer än de som åtgärden riktades mot från början. Ett exempel skulle kunna vara att om vi har trängselskatter som minskar trafiken in till stan så kanske det leder till att folk som bor i stan väljer att köra mer innanför tullarna. Eller om vi får priseffekter i ekonomin som ställer till det någon helt annanstans. Det kan vara ganska komplicerade mekanismer. Och sen har vi sidoeffekter som innebär att man skapar någon annan form av miljöpåverkan. Så vi löser ett mål och skapar ett annat problem. Eller för den delen, sidoeffekterna kan ju också vara positiva. Det var lite snabba definitioner. Hoppas ni hängde med någorlunda. Nu ska vi kolla lite på hur man kan försöka minska och undvika och förstå de här rekyleffekterna. Och det finns mycket skrivet om det här ändå. Och vi har en av de forskare som vi har lutat oss mycket mot är Roger Levitt. Och han har skrivit om principer för att kunna förstå och hantera rekyleffekter genom att vara systemlitterat, som man kallar det. Vilket innebär att man behöver kolla förbi första ledet av effekter och se vilka följdeffekter saker kan få. Och det är inte så lätt, men det blir i alla fall bättre om man försöker än om man inte försöker. Och det här gör till exempel att om vi har, eller när vi har stuprörsorganisering av olika sektorer, så kan det bli problematiskt. Om vi har ett mål för sjöfarten så finns det ingenting där som egentligen hindrar att vi når de målen genom att skapa problem någon annanstans. Och det är ju förstås ingen som vill göra på det sättet, men vi tror ändå ofta att det kan bli så om man inte har koll på systemet ordentligt. Och sen bör man försöka undvika och uppmuntra det man kan kalla för negativa feedbackloopar. Löser vi trängsel med mer vägkapacitet så kommer vi få mer bilar och mera trängsel. Gör inte så, säger Levitt. Och vi ska förebygga negativa feedbacks vid källan. Gör man åtgärder som leder till energieffektivitet så se också till att höja priset på energi, annars får vi rekyleffekter. Och sist, men egentligen inte minst,
ta reda på varför folk gör som de gör. Om man har lite koll på vad som driver beteenden så kan man kanske hitta andra lösningar än det som först dyker upp i tanken. Ett exempel skulle kunna vara om en anledning till att folk tar bilen på natten är att det känns otryggt i kollektivtrafiken. Och då spelar det ingen roll hur mycket vi höjer bensinskatten. Då är det tryggheten i kollektivtrafiken vi ska jobba med. Och det visar också att man behöver mycket typ av kunskap för att förstå och kunna motverka de här effekterna. Vi har i projektet jobbat med de här effekterna och strategierna på 5 olika fall. Och fallen valdes för att ge lite variation i typer av åtgärder. Och allihop är kopplade till transporter. Men vissa lite mer indirekt än andra. Och alla fokuserar på utsläpp av växthusgaser. Så vi har tittat på grön skatteväxling, ökat hemarbete, ökad andel elbilar, flygskatt och personliga utsläppsrätter. Och det mesta har varit kvalitativt arbete på så sätt att vi har försökt sortera snarare än att kvantifiera. Och ett verktyg vi har använt är som sagt, som Mikael sa, workshops med forskare och experter på olika myndigheter inom transportområdet. Och så har vi vänt och vridit på de här fallen tillsammans. Och här är en kort översikt med några exempel på rekyleffekter i de här fallen. Och jag tänkte att vi kunde börja i mitten med ökat hemarbete och resfria möten. Och om det är så att en ökad möjlighet till hemarbete leder till att folk väljer att flytta ut från städerna. Vi ser vissa sådana tendenser i samhället och det är möjligt att ökat hemarbete driver på det. Ja, då skulle det kunna leda till att det blir förstås färre resor till jobbet eftersom man kan jobba hemma. Men också att när de väl sker så blir resorna längre. Och det kan också vara så att man blir mer bilberoende för att till exempel åka och handla. När man bor på andra ställen än i storstäderna. Elbilarna, om kostnaden per kilometer minskar så skulle det kunna skapa fler eller längre bilresor. Och det är också möjligt att det känns bättre att ta bilen. Vilket också skulle kunna skapa mer bilåkande. Och det skulle också kunna leda till mer trängsel som skapar utsläpp för andra fordon. Det skulle då vara en interaktiv rekyleffekt. När det gäller flygskatten, ja, här kan man ju såklart tänka sig att med flygskatten så minskar flygresorna. Och ja, troligtvis ganska lite i nuläget eftersom skatten är ganska låg, men ändå. Och de här uteblivna flygresorna, de innebär ju att det är pengar som man inte spenderar och de kanske man använder till annan konsumtion som i sin tur då skapar utsläpp. Men här är det viktigt att poängtera också att utsläppen per krona är högre för flygresor än för mycket annan konsumtion. Så netto borde man ändå få klimatvinster trots rekyleffekten. Och det tycker vi visar på att man faktiskt kan leva med vissa rekyleffekter. Det är liksom inget som i alla händelser måste bort. Utan det som är viktigt är vad totaleffekten blir. Och går vi längst upp till grön skatteväxling så är det lite knepigare resonemang. Och i det här fallet så innebär skatteväxlingen till exempel att varor blir högre beskattade och tjänster blir lägre beskattade. Och det skulle kunna leda till ökad inkomst i vissa yrkesgrupper. Och de grupperna skulle kunna ha möjlighet att öka sin privatkonsumtion, vilket då skulle ge utsläpp. Men å andra sidan skulle ju annan konsumtion minska och framförallt den koldioxidtunga. Så även här, rekyleffekter innebär inte att styrmedlet nödvändigtvis är dåligt, givet att nettot innebär minskade utsläpp. Och samma sak kan sägas för personliga utsläppsrätter. Har vi ett system där utsläppen från privatresor är begränsat, men där man kan handla utsläppsrätter med varandra,
så kommer vissa som inte behöver utnyttja sina utsläppsrätter att kunna sälja dem och få in pengar. Och det skulle kunna användas till annan konsumtion. Å andra sidan kommer andra behöva köpa utsläppsrätter och det skulle minska deras konsumtionsutrymme. Här har vi också viktiga fördelningsaspekter att fundera på. Det var väldigt kort om de här fallen och det finns mer i rapporten. Men det som förenar alla de här fallen är att rekyleffekterna kommer från en effektkedja. Det finns en massa osäkra faktorer som styr hur rekyleffekterna blir. Och det är ofta ganska svårt att bedöma det här. Och det som blir tydligt är att man behöver vända på ganska många stenar för att förstå det här på djupet. Samtidigt som det också går att se en del mönster. Och mönster kan vara till exempel att jobbar vi med styrmedel som leder till effektiviseringar. Då kan man ge sig 17 på att det blir rekyleffekter, för då har vi också kostnadsbesparingar. Och detsamma gäller nog om man gör riktade subventioner till åtgärder som i sig har en ganska liten klimatnytta. Ja, då får vi i och med den här subventionen en ökad inkomst i vissa grupper, vilket kan öka konsumtionen. Om åtgärden i sig inte gav så stor klimatnytta så har vi en rekyleffekt. Och till sist då våra rekommendationer. För det första så behöver vi se de här rekyleffekterna för att kunna göra något åt dem. Och vår skarpa rekommendation är att rekyleffekter vanemässigt ska undersökas när man utformar nya styrmedel. Man behöver inte alltid undvika rekyleffekterna, men man behöver förstå dem och vara medveten om dem. Och det behövs ett systemperspektiv. När man delar upp världen i sektorer med egna sektormål så skapas det problem på så sätt att man blir lite blind för vad som händer på andra sidan staketet. Och sektormålen kan förstås vara bra, men det behövs också kommunikation på tvären. Och man behöver ta hänsyn till när i tiden de här minskningarna av utsläpp sker och hur lång tid det tar innan rekyleffekterna kommer. Hemmajobbet och utflytten från stan kan vara ett sådant exempel där rekyleffekten tar lång tid och den primära effekten så att säga går ganska fort. Vi behöver ju effekter på kort sikt, men samtidigt vill vi inte heller bygga in ett ökat bilberoende i samhället, för det kan göra det svårare att göra åtgärder framöver. Och mer konkret när det gäller åtgärder så är vår slutsats att man helst ska jobba med breda strategier som täcker en stor del av systemet snarare än att styra enskilda aktiviteter om man vill undvika rekyleffekter. Och därför är åtgärder som storskalig skatteväxling eller utsläppshandel ganska bra åtgärder ur rekylsynpunkt. Men smala och riktade åtgärder kan också ge en stor effekt, särskilt om de är riktade mot utsläppsintensiva aktiviteter. Så utsläpp per konsumerad krona kan vara ett bra mått att utgå ifrån. Och sämsta möjliga typ av åtgärd blir då en riktad subvention till något som egentligen inte ger så mycket för klimatet. Då får vi rekyleffekter utan att så att säga få något för det. Och ett extra slutord. Win-win-lösningar är typiska sådana saker där man kan få rekyleffekter. Tack! Tack så mycket Linus, och som ni ser här så finns ju lite länkar om ni vill läsa mer. Nu försvann de, men det här spelas in och så att vill ni titta på det i efterhand så går det bra, och ni kan även googla er fram på IVL:s hemsida så hittar ni det där. Då tänkte jag vi skulle släppa in panelen här, och jag tänkte vi skulle börja med Joanna och sen Daniel och sen Håkan. Så jag får be Joanna att reflektera ett par minuter kring vad du har tänkt när du har läst vår rapport och lyssnat på vår dragning här. Ja, nej men till att börja med jätteangeläget projekt. Jag har ju tidigare jobbat med en studie just om rekyleffekter i transportsektorn. Och jag jobbar ju på Naturvårdsverket med styrmedelsutveckling just för att hur vi ska kunna genomföra klimatpolitiken och nå våra klimatmål. Och vi är väldigt dåliga på att prata om rekyleffekter, och vi nämner ofta knappt det i våra underlag till exempel. Så att
där har vi ett jobb att göra. Sen kan det ju vara så att man ändå har tänkt på det indirekt och så, men märkbart frånvarande begrepp, vilket är anmärkningsvärt. Och det är ju så att om vi inte har koll på rekyleffekter så blir det väldigt svårt att nå klimatmålen. Sen kan man ju diskutera det här med vad som är effektiva sätt att nå klimatmål. Så jag är inte nationalekonom och jag tycker de transportekonomiska sätten att se på saken ofta blir problematiska. Men det är en helt annan diskussion. Jag tycker att, eller mina reflektioner är att, ja, det är ju jätteviktigt att alltid egentligen när man tittar på styrmedel och åtgärder att försöka identifiera potentiella rekyleffekter, såklart. Jag tror det viktiga första steget för att komma dit, det är att när man funderar på styrmedel för att minska utsläpp till exempel, och ni har ju tittat just på transporter, ja, men då måste man ju fundera på vad är det för funktion som man vill åt. Alltså, i transportsektorn är det ju inte att åka bil, utan det är ju tillgänglighet, att få matvaror hem i kylskåpet till exempel, eller att komma till en arbetsplats eller att få arbeta. Det kan man göra på olika sätt. Och om man inte har klart för sig vad funktionen är, så blir det fel systemperspektiv. Och då missar man rekyleffekterna. Och det är otroligt viktigt vad man har för systemgränser. Till exempel där jag jobbar då på Naturvårdsverket, så jag skulle kunna säga att det finns liksom en teknikgren i klimatpolitiken också på min myndighet. Och då är det så där att ja, snart har vi utsläppsfri cement och gröna gruvor, och då kan alla köra elbil och då behöver vi inte oroa oss för utsläpp. Det kan ju vara sant om man liksom inte beaktar klimatpåverkan av att bryta alla de material man behöver tillverka bilarna. Vi har alltså en fordonspark, det där kan ju Trafikanalys säkert bättre, men är det 7 miljoner personbilar? Och det är för mig absurt att även om vi har liksom inhemska mål för transportsektorns utsläpp, att inte beakta den resurskonsumtion och den energiåtgång, och som inte är fossilfri vad jag känner till på ganska lång tid framöver, för att tillverka och skrota 7 miljoner fordon som ska bytas ut då. Och jag tänker att om man ska ha koll på rekyleffekter, då är det viktigt då med systemgränserna. Det är också viktigt att ha ett livscykelperspektiv. För annars blir det att man bara tittar här väldigt snävt på avgasröret och missar hela kedjan. Och det är också viktigt vilka indikatorer man har. Och jag var inne på, vad är funktionen? Det är ju tillgänglighet. Och den kan man ju mäta på olika sätt, såklart. Men ett sätt att åstadkomma tillgänglighet, det är ju liksom att tillryggalägga tonkilometer eller personkilometer. Och då anser jag att man behöver fokusera på resursåtgång per personkilometer eller resursåtgång per tonkilometer. Det skulle till exempel kunna vara energiförbrukning, och jag menar då i ett livscykelperspektiv. För idag pratar vi liksom om att subventionera elbilar till exempel. Och vi vet ju att väldigt många resor i tätort och stad är väldigt korta. Det kom ju en rapport, en studie här i veckan, som visar att om man bara ersätter någon bilresa per dag så har man en direkt klimateffekt om man istället cyklar. Därför att cykeln tar ju mindre energi att framställa, att driva, är mindre utrymmeskrävande. Alltså tar mindre material för att tillhandahålla infrastruktur. Alla de delarna behöver vi beakta. Och jag bor ju på Ekerö kommun, och jag skulle vilja säga att det är en väldigt Tesla-tät kommun. Men, och den är ju storstadsnära då, och det är ju tätort, lite landsbygd. Men jag funderar på liksom miljönyttan och klimatnyttan av att närmare 2000 kilo krävs för att frakta mig till en butik. Handla, jag vet, en konsultstudie som Trivector har gjort, max 90%. Eller 90% av fallen där man besöker en affär, alltså en sällanköps- eller dagligvaruhandel, så har man max en matkasse eller en kasse med varor. Ibland ingenting. Så att, liksom, man måste fundera på vad är det för resursåtgång för att tillhandahålla tillgängligheten. Så indikatorer är viktiga. Systemperspektiv, ja. Det handlar ju om liksom, tillgänglighet. Okej, om vi då
inte subventionerar tillgänglighet med en bil, vad händer då på landsbygden? Jo, men då kanske vi behöver kompensera på något sätt där. Eller ska vi bara låta bli att subventionera tillgänglighet med bil i städer? För där kan vi ju ha ett alternativ. Så man behöver kanske differentiera styrmedel då. Och man behöver fundera på, liksom, på resursåtgången för att frakta runt helt enkelt ett ton eller en människa. Och ha hela paletten klar för sig. Och jag tror det kan vara övermäktigt i början. Men jag tror att om man liksom får kläm på bra indikatorer och systemgränser. Och att beakta att om vi producerar till exempel biodiesel. Ja, men då använder vi ibland palmolja från andra länder. Men vi använder också slaktavfall. Och boskapsindustrin har också en klimatpåverkan. Alltså det är ju väldigt tråkigt att säga det här, men vi behöver liksom ha koll på systemet. Annars kommer vi ju bara drunkna i rekyleffekter och inte nå klimatmålen. Sen tänkte jag på att det här exemplet med flyget. Ja, men visst är det så att vad man än drar ner på så kan man ju få lite pengar över. Men jag tycker liksom det blir ett konstigt perspektiv ändå att utan det handlar ju om att vi behöver ju se till att sånt som inte är önskvärt, och här handlar det ju då om sånt som inte ger negativ klimatpåverkan, det behöver ju vi till att börja med upphöra med att subventionera. Så. Och saker ska ju kosta vad de kostar i externa effekter. Så jag tyckte att det var ett lite konstigt sätt att lyfta fram exemplet. Bara för att man då får pengar över så är det ju så att vi måste rikta in oss på de här utsläppsintensiva aktiviteterna med styrmedel och framförallt upphöra med subventioner. Hade någon sak till där? Jo, nej, men jätteviktigt också med helheten. Får man identifiera rekyleffekter med det här livscykelperspektivet och korrekta systemgränser? Men då handlar det ju om att med andra styrmedel och policy kompensera ifall man upptäcker liksom negativa fördelningseffekter, såklart. Och jag skulle ändå säga att det här med att det skulle vara smala åtgärder mot särskilt utsläppsintensiva aktiviteter, jag tror inte det finns sådana som inte behöver beakta ett systemperspektiv, utan jag tror även sådana smala åtgärder kan ju ha negativa fördelningseffekter, och man behöver faktiskt ha systemövergripande strategier i de allra flesta fall, skulle jag tro. Så. Även om man nischar styrmedel, man måste liksom se vilka påverkas. Jaha, är det grupper som har råd med det? Eller är det liksom någon nischgrupp som man verkligen behöver satsa på? Ja. Och lite mer generellt, som kanske inte enbart har med rekyleffekter att göra, men om vi ska ställa om transportsektorn, då handlar det om att liksom ta bort alla märkliga subventioner vi har av vissa beteenden, och att lösa tillgänglighet med fysisk transport är ju en sån liksom. Vi har ju reseavdrag och olika förmånsregler som skiljer sig mellan trafikslag och sådär. Och att prissätta det som vi inte vill ha liksom. Så tror jag vi kommer ganska långt. Ja, men nu har jag pratat jättemycket, och det var ju för att studierna är väldigt inspirerande och vi behöver tänka mer på de här frågorna. Men jag stannar där. Tack så jättemycket. Vi får återkomma till flera av de där sakerna. Men jag ska säga, det händer en del i chatten här också. Och jag lovar att vi ska släppa in lite fler. Men vi ska låta Daniel till att börja med komma med reflektioner. Ja, tack. När man väl hittat unmute-knappen som finns på olika sätt, olika platser på olika program. Jag kan bara hålla med Johanna att det är extremt angeläget, intressant, rätt i tid studie. Är det jag som har bakgrund som förresten? Jag känner att nästan varannan möte jag sitter i just nu handlar om antingen hemarbete, distansarbete eller elbilar. Så jag har haft anledning att dra upp det här studiet i flera diskussioner med kollegor i alla världens hörn, mer eller mindre. Som du sa, Mikael, Cefati representerar 97 städer runt om i världen just nu. Städer som vi tror och hoppas har höga klimatambitioner.
och det jag har reflekterat ganska mycket sedan jag läste studien och när jag läste studien är hur mycket de här slutsatserna, hur mycket de här rekommendationerna kan gälla lika mycket i Mumbai och Guangzhou och de städer som vi jobbar med som de gör i Malmö och Göteborg. Jag tror jag landat det, och vi kanske kommer till det här lite senare. Principen i sig håller ganska väl, men vi funderar lite mycket en del på hur mycket alltså magnituden av effekterna. Samtidigt det kanske finns andra effekter som kanske uppstår i olika typer av länder, olika typer av städer. Jag hade en lång diskussion igår med kollegor i Portland i Oregon. Och där har man en stad som till synes är ganska lik Stockholm, det är ungefär samma storlek, men på andra sätt är helt olik hur mycket tillgång det finns till kollektivtrafiken, vilka är det som använder den, vilken har råd med bil, vilken är tvungen att använda bil för det finns absolut inga alternativ. En hel del spännande tanke kommer där som jag skulle vilja nästan upprepa den här studien i flera olika städer för att komma fram till, finns det stora skillnader i olika sammanhang eller inte? Igen, eftersom vi är en storstadsnätverk, det här stad mot land, frågan kommer upp. Jag blir nästan lite, inte orolig, men fundersam på hur mycket av de här rekyleffekterna i praktiken blir någon slags export av effekterna från staden till land. Jag tänker framförallt på det här med hemarbete och det ni tar upp. Den som flyttar till någon mindre tät ort och kanske den plats där, visst man reser inte till jobbet lika mycket, men man kanske måste resa bil för i princip allt annat som man måste göra. Och hur vi som en stadsnätverk ska hantera det, hur vi ska, som bransch ska tänka på det problemet. Någonting som också kom upp i min diskussion med Portland igår, men kom upp i princip alla diskussioner jag har, framförallt med kollegor i Nordamerika, är fördelningseffekter, rättviseffekter vad gäller många aspekter, men inte minst inkomst. Tyckte det var en ganska spännande men högst bekymmersamt reflektion att rekyleffekten kan i sig vara större bland de med minst resurser. Det är helt logiskt, men ställer till en mängd med frågor i mitt huvud, inte minst som sagt det här diskussionen med Portland igår. Vi pratade om trängselavgifter för Portland, hur ska de kunna bidra till minskad klimatutsläpp från trafiken, men vi måste ha ett undantag för de som har minst resurser för att de måste kunna resa. Hur alltså, blir det en dubbelt rekyleffekt eller tar den tillbaka rekyleffekten på något sätt? Jag är inte 100% säkert, inte landat i det heller, men också extremt spännande och intressant. Det som kanske gör mig mest ont i magen när jag läser det här är vi måste se till att det här inte blir en annan anledning att inte göra någonting. Om vi lät oss någonting från vad händer nu med covid. Jag vill inte komma in i debatten om hur olika länder hanterar covid, men att agera fort kan vara bättre än att agera att agera snabbt kan vara bättre än att agera helt perfekt. Och vi får inte se att det här, eller inte landa i en plats där alldeles för mycket grubblande över rekyleffekter gör att vi inte vågar göra någonting. Så det är hur vi får in den som en naturlig del i diskussionen, så att det inte blir någonting som stannar upp, någonting som säger men det är ingen mening att satsa på elbilar för att det blir en stor rekyleffekt i alla fall. Den måste bli en naturlig och inte skrämmande eller oroväckande del av diskussionen. Jag kanske stannar där och släpper in Håkan, för jag tror att fler av de här frågorna kommer vi komma tillbaka till. Tack så mycket. Ja, det kommer vi garanterat att göra. Tack så mycket. Vi släpper in Håkan helt enkelt. Ja, Håkan Jonsson är nationell samordnare för klimat- och energifrågor på Trafikverket. Och har jobbat mycket med olika scenarier och strategier och åtgärder och styrmedel för att ska nå klimatmålen för transportsektorn. Jag tycker jag håller med. Det här är ett väldigt viktigt forskningsprojekt och som ger oss inspel i hur vi bör tänka när vi utvecklar åtgärder och styrmedelspaket då nå klimatmålen. Flera av de här fallstudierna är också väldigt aktuella. De flesta har väl erfarenheter av hemarbete och resfria möten nu då, speciellt senaste åren. Elbilsintroduktionen har ju fått väldigt bra fart, om man säger så, i Sverige. Understödda av det här bonus-malus-systemet och även andra styrmedel och stöd till laddinfrastruktur och
EU-regelverket och sånt då för CO2-utsläpp från nya bilar. Jag har funderat en hel del kring rekyleffekter också. Det har ju kommit upp en del så, men inte alls så mycket som det borde egentligen göra när man har tittat på olika styrmedel. Elbilarna har ju nämnts en del här, och där är det ju rätt så enkelt att förstå den här rekyleffekten då, när man begränsar sig trafiken, alltså att minska körkostnad då leder till att öka trafikarbete, och det syns ju också i, liksom, i de modellerna som vi använder då för trafik och transporter då. Och det här är som Johanna var inne på, det ger utsläpp i andra delar av livscykeln. Och men sen har ju också den här ökade trafiken har ju annan negativ inverkan på social och ekologisk hållbarhet. Alltså vi vill kanske inte ha så mycket trafik i våra städer, det vill vi inte. Och då blir ju det, motverkar ju det här då. Men ändå så tar man inte riktigt hänsyn till det där i utformningen av styrmedel. För några år sedan så hade den här bonus-malus-utredningen, en statlig utredning. Jag bläddrar lite snabbt i den nu då, för jag tänkte, nämnde man någonting om rekyleffekter i den? Det ska ju alltid göras en konsekvensanalys. Nej, det nämns inte någonting om rekyleffekter där. Fast man är så tydligt inne liksom på någonting som minskar då körkostnaderna då. Jag rekommenderar också att man arbetar mer med styrmedelspaket och att man i de här hanterar då rekyleffekter. Det tror jag är ett väldigt bra arbetssätt. Jag var med i den här FFF-utredningen 2013, alltså utredningen för fossilfri fordonstrafik. Och där såg vi, där fanns det ju, där kom det här bonus-malus med då första gången, och då såg vi att det var nödvändigt att minskade körkostnader då som blir då, ja, både av intäktsskäl men också liksom för att undvika de här sidoeffekterna då och även då utsläpp i andra delen av livscykeln då. Men sen då när då politiken då tar hand om resultaten från den utredningen, från andra utredningar och sånt där som kanske har presenterat många styrmedelsförslag, så plockar man gärna russinen ur kakan. Man tar de styrmedlen som mest bekväma liksom och presenterar då bland annat bonusmalus då. Då blir det inte så gott att äta resten av kakan sen då när man ska försöka introducera de styrmedlen då. Vi sa ju då att man redan då att man behövde liksom utreda då den långsiktiga beskattningen av vägtrafiken, hur den skulle se ut. Det är 8 år sedan nu, och att den här utfasningsutredningen nu som Sven Unnarmar har kommer nog också säga någonting om kilometerskatt, men det tar tid. Sen också är rekommendation att lyfta blicken och inte bara titta på enskilda sektorer då, men här är det ju om man tittar på det här med elbilarna och bonus-malus-utredningen och sånt, att det är lite svårt att ens lyfta blicken så långt som till den egna, från den egna sektorn då. Man behöver liksom kombinera det här, och jag gillar den här skrivningen av att utforma en effektiv klimat- och miljöpolitik handlar inte om att få acceptans för enskilda styrmedel. Det handlar om vilken kombination av beslut som går att acceptera. En av de viktigaste slutsatserna annars så tänker jag att det är att inte fokusera på de här kortsiktiga vinsterna som kan låsa in samhället i svårförändliga strukturer och som på lång sikt kommer att göra att vi inte kan nå ett hållbart samhälle. Det finns det som jag ser stora risker då med subventioner till exempel då av elbilsintroduktionen då, att det leder till ett bilsamhälle som vi inte vill ha och som bara säger hållbart socialt eller ekologiskt. Det finns ju också risker med ökade hemarbete och refsiga möten, att det leder till, skriver då, till att vi bosätter oss på ett sätt som ger rekyleffekter och andra resor och andra beteenden som leder bort från hållbarheten. Det är viktigt att man jobbar då med olika paket för att minska de här effekterna och nå en totalt sett
god hållbarhet då. Jag tror jag stannar där. Tack Håkan, och jätteintressanta reflektioner allihopa. Och vi har ganska mycket publikfrågor här, men jag ska börja ställa en. Apropå det ni har sagt så vill jag gärna knyta ihop lite grann kring att jag tycker att det är ju någonting som vi själva har varit inne på mycket i rapporten, så och ni har alla tagit upp det på olika sätt, det här med systemperspektivet. I min värld så är det kanske lättast att jobba med nationella styrmedel, och då att det är där man liksom har möjlighet att ha ett systemperspektiv. Men samtidigt så är det ju väldigt många beslut som tas på andra nivåer. Kanske inte min. Jag tänker Daniel, du jobbar ju med städer, och då är det ganska uppenbart att man inte har nationell rådighet så att säga. Men att det är väldigt viktiga, det är väldigt mycket trafik, om vi håller oss till trafik då, till att börja med här. Så jag undrar om ni skulle kunna kommentera den frågan lite allmänt. Hur kan man få med systemperspektivet också på andra nivåer, och vilka är det egentligen som kan ha det perspektivet? Ni har liksom kommenterat det redan, men vi skulle kunna ta Daniel, du kanske vill börja, eftersom i alla fall i min värld så är det väldigt naturligt att ställa frågan just kring du som jobbar med städer. Alltså jag tycker framförallt att det kanske vi, vad ska man säga, professionella yrkespersoner som jobbar med det här som har svårast för systemperspektivet. Jag tycker vi har lite hjälp här av politiken, vi har en hel del hjälp av allmänheten. Jag tänker i ett förra liv så var jag ute ganska mycket på samrådsmöten med allmänheten och lyssnade in synpunkter på det som de olika städer jag jobbat med tar fram. Kanske det allra vanligaste svar man får är att man måste se till helheten, du måste tänka på andra perspektiv. Jag tänker det kan bli väldigt svårt när man kommer dit från trafikkontoret eller trafikverk och säga, men jag kan bara agera i min värld. Jag tycker allmänheten ger oss lite en skjuts här. Jag funderar ganska mycket på hur vi skulle kunna ta in frågan lite vidare i samrådsprocesser. Sen pekar du på en väldigt viktig vad ska man säga, ansvarsfråga där. Det är en sak att ta in synpunkten och se systemperspektivet, en hel annan, och sen ta ansvar för den. Vad ska man säga, i praktiken och lite högre upp i kedjan. Men jag tycker man kommer ganska långt bara genom att ha identifierat frågan. Sen skickat vidare den mer eller mindre. Som stad är det ganska ofta att man måste skicka vidare en fråga högre upp i kedjan och tvätta om. Jag tycker inte att det är så ovanligt, och jag tycker inte att vi är så dåliga på det heller. Det viktigaste är att kunna identifiera problematiken, och sen jag nästan litar på våra förvaltningssystem att de kommer ta hand om det på något sätt. Det är kanske lite väl naivt, men jag ser det mer och mer, inte bara i Sverige utan av andra länder och delstater vi jobbar med, att vi har egentligen ganska robusta system för att hantera det här. Men jag tycker framförallt att lita på allmänheten, för jag tror att de ser ganska mycket av de här effekterna mer än vi kan, och fundera på hur vi skulle kunna ta in det i samrådsprocessen. Det låter ju väldigt hoppfullt ändå, eller relativt hoppfullt, att man kan, om man klarar av att skicka frågorna vidare. Och vi har ju som sagt också landat i att man måste till att börja med få upp frågorna på bordet. Så det är vi ju överens om. Vad säger du Johanna som sitter på liksom, ja jag vet inte exakt vad, men jag tänker Naturvårdsverket har någon slags helhetsansvar för miljön i sin helhet. Det här med beslutsnivåer och rådighet kring såna här systemfrågor. Hur tänker du kring det? Du var inne på det lite. Just i till exempel transportsektorn så är det ju verkligen en växelverkan och ett samspel mellan nationell, regional och lokal planeringsnivå. Och det är lite, det är någon sorts blame game då, har en annan forskningsstudie visat. Nationella nivån säger, nej men vi har den här efterfrågan på mer trafikinfrastruktur för att kommunerna vill ha den här markanvändningen. Och vi har just publicerat en intervjustudie med de största kommunerna i Sverige, alltså städer med över 80 000 invånare. Och de säger att deras markanvändning påverkas så mycket av de investeringar som staten gör och de utpekanden av riksintressen som staten gör för kommunikation, alltså transporter. Så att de känner sig låsta. De har mål för att
främja mer resurseffektiva transporter, förtätning, alltså sån stadsstruktur som skulle göra så att man kanske inte behöver liksom regionförstora så mycket kring städerna. Så att den här växelverkan mellan planeringsnivåerna är ju oerhört viktig, och då gäller det att titta på liksom, vad är det för drivkrafter där? Vad är det för lagstiftning som påverkar? Vem har rådighet? Hur kan man ändra det? Och jag skulle nästan säga att en fara med rekyleffekter är kanske att titta på liksom det här ekonomiska utrymmet mer, att man landar där. Men det är också en fråga om hur man använder tid och utrymme. Alltså ökar man utrymme för till exempel biltrafik, då ökar efterfrågan. Det är en rekyleffekt också. Så det är liksom inte bara monetära enheter som skapar rekyleffekter eller att man får mer i plånboken. Och får man mer tid, då kanske man också vill göra någonting som kan konsumera energi. Och där har vi det där exemplet som jag också glömde kommentera, att jobba mer på distans. Och om det liksom i sig då skulle öka regionförstoring, den diskussionen är väldigt viktig att sära på, liksom vad är landsbygd och vad är stad? För det är ju liksom, det är ju inte så att bara för att man är mer hemma i en stad så ska man behöva fortfarande åka långa sträckor för att handla eller för att komma till barnens sportaktiviteter. Men tyvärr ser det ut så idag, för att vi lägger så mycket utrymme på att kunna transportera oss så långt med bil. Och då blir det ju utglesning och alla de här stadsstrukturerna vi vill bli av med. Så där kommer igen det här med samverkande paket, att om vi har en starkare lokal tillgänglighet, och nu är det ju trendigt som Paris pratar om 15 minuters staden, men att du liksom kan nå fritidsaktiviteter, handel, service och så vidare, skola inom 15 minuter. Ja, men då blir du inte lika beroende av att transportera dig väldigt långt med ett kraftfullt fordon. Så att helhetsperspektiv och återigen sära på vad är landsbygd och vad är stad, och titta lite på att det faktiskt är skilda förutsättningar. Men staten, kommunerna, de är beroende av varandra när det gäller markanvändning och transportinfrastruktur, så man kan inte bara skylla på det kommunala planmonopolet. Det funkar inte så. Tack. Vad säger Trafikverket om det här då? Beslutsnivåer och rådigheter. Och ja, till att börja med så är det ju, som Daniel var inne på, liksom att viktigt att lyfta upp liksom frågorna på bordet. Och jag tror att alltså överhuvudtaget att öka kunskapen om rekyleffekter, alltså att förstå det. Liksom. Ja, men är det så att det här förändrar liksom kostnaderna för att köra bil? Är det så att det förändrar restiden? Är det så att det förändrar någon annan liksom uppoffring på något sätt, eller så, då leder det till en rekyleffekt på något sätt, och det gäller liksom att förstå det. Sen så tror jag ju också liksom att när det kommer till såna här utredningar då, som statliga utredningar och sånt som, och även när myndigheter utreder olika styrmedel och sånt, att det bör vara obligatoriskt liksom att ha med rekyleffekterna. Jag tycker det som Johanna tar upp, det här med som kallar för att få till den här vertikala integreringen då mellan de olika nivåerna från statlig, regional till kommunal. Där är det väldigt viktigt att man får liksom de här nivåerna att jobba mot samma mål. Och där finns det ju i Norge så finns det ju, har man ju nollväxtmål för biltrafik då, och man har också kallar för bymiljöavtal eller något motsvarighet till våra stadsmiljöavtal, där det är då alla tre är då parter då, staten, region och kommun, och eller kommuner, och alla har gemensamt ansvar för att se till att det här målet nås då. Det tror jag kan vara en viktig sätt att liksom komma åt det där, att få de här nivåerna att jobba mot samma håll då. Ja, det låter klokt. Att gemensamma mål är ju säkert en förutsättning förstås. Då kanske man delvis kan hantera olika rådigheter så att säga. Vi ska göra så här att vi kollar lite vad våra gäster har att kommentera här. Åsa, du har lite koll på chatten. Ja, och det har hänt mycket här måste jag säga.
Men vi tar oss till en av kommentarerna som hände precis i början från Anders Wikman. Och vi ska låta faktiskt dig få ställa frågan själv om du lovar att göra det kort. Du får ungefär högst en minut. Jag tror att du hade en fråga om den cirkulära ekonomin eller diskussionen om den cirkulära ekonomin har missat dimensionen om rekyleffekter. Men du får ställa den mer specifikt. Du får unmuta dig själv nu för att Anna har gjort det möjligt. Okej, nu. Ja. Perfekt. Ja, nu kom den där grejen fram här. Okej. Ja, nej, men det här är ju en gammal debatt. Jag menar, redan på 1800-talet så talade den engelska ekonomen Jevons om den här effekten. Och det märkliga är att diskussionen kring både miljöfrågor i allmänhet och inte minst klimatfrågor, den har inte berört det här. Och jag måste erkänna att när vi hade arbetet i miljömålsberedningen och tog fram klimatstrategin så berörde vi inte de här frågorna överhuvudtaget. Så jag tror ni kan utgå från att de allra flesta politiker, de kan ingenting om det här. Och debatten om cirkulär ekonomi är ju ett praktexempel på det här. Därför att ökad resurseffektivitet leder ju till att resurser i form av pengar frigörs. Och det var ju som någon sa i början, det är ju en del av hela tillväxten i ekonomin. Så det är klart att det måste neutraliseras. Och därför är det ju märkligt att alla går omkring och säger att more with less. Och tror att nu har vi någon slags Columbi ägglösning här. Vi gör ett cirkulärt samhälle och då har vi löst problemen. Vi måste hantera köpkraften och det kan man göra med skatter. Det kan man göra med arbetstidsförkortning och så vidare och så vidare. Men den frågan måste ju in i debatten och jag tycker det är fantastiskt att ni har tagit fram den här rapporten. Men nästa gång måste vi ta ett bredare grepp för det är en makrofråga. Det är en systemfråga inom trafik- och transportsektorn, men det är en makrofråga och där är ju systemet mycket större. Tack. Tack Anders. Och vi kan ju konstatera att våra fallstudier visar ju att vi kan få rekyleffekter utanför transportsektorn även när vi inför styrmedel i transportsektorn. Så att vi är helt överens och vi skulle hemskt gärna få jobba vidare med ännu större perspektiv naturligtvis. Har vi några fler? Ja, det var en fråga från Alexander Olsson. Det ser inte ut som att han längre är med. Den kopplar lite till det här. Det är lite till oss i projektgruppen. Om vi ser hur rekyleffekter kan påverkas av livscykelanalys, beslutsfattare i samhället. Och hur de som jobbar med LCA kan informeras om rekyleffekter. Man kanske behöver prata över disciplinerna. Har ni några reflektioner kring det, Håkan, Daniel eller Johanna? Ni ser lite frågande ut. Jag kan väl säga att när det gäller elbilar i projektet så har vi ju tittat på, vi försökt räkna med att liksom just batteritillverkningen och tillverkningen av elbilar är en del av miljöaspekten att ta in i. Så att jag menar att ha med det perspektivet är ju en sak som vi skriver om i rapporten i alla fall. Det är väl inte ett uttömmande svar på frågan, men en kommentar i alla fall. Nej, det, alltså, man tar ju liksom ett livscykelperspektiv, alltså till exempel på elbilar och sånt. Men att ta med rekyleffekterna, det är ju liksom ta det ett steg längre än vad man normalt sett gör. Va? För att man utgår ju liksom inte från att det blir fler elbilar utan att det är liksom samma mängd fortfarande som de fordonen som vi hade innan. Va? Så att det är ytterligare ett steg tycker jag. Och det är väldigt viktigt. Jag ser att det är någon fråga om höghastighetsbanor här som jag tycker är intressant som fråga. Och dessutom så tror jag att Jonas Åkerman gärna får svara på den. Men jag kanske kan läsa upp den. För att underlätta för när jag ändå har sett den här. Rekyleffekter av att bygga höghastighetsbanor i Sverige. Det som hela tiden diskuteras är direkta överflyttningseffekter. Men vad blir effekten om man tar det i ett systemperspektiv? Regionförstoring och bättre tillgänglighet till flygplatser
kan ju öka på både bil- och flygresande. Finns det några studier att titta på i Sverige eller internationellt? Jonas Åkerman, har du lust att hoppa in här? Ja, jag kan försöka svara. Ska vi se. Sådär. Hörs jag nu? Både syns och hörs. Ja. Ja, alltså jag känner inte till några studier som har tittat på det här med regionförstoringens del i det hela. Men det är klart att det påverkar ju så att säga arbetsmarknader och transportsystemet i stort. Så att det behöver man ta hänsyn till. Och det är klart att alltså ett problem med höghastighetsbanorna är ju att de ger förhållandevis stora utsläpp vid bygget. Men det är klart att de här summorna som det kostar då, uppskattat 230 miljarder, om man räknar med att de tas för någon annan konsumtion så ska det tillgodoräknas i det hela. Så att det är komplext helt enkelt. Det där sista är intressant med, för det tror jag många glömmer bort faktiskt. Ur ett rekyleffektsperspektiv så kan ju finansieringen av, man kan diskutera hur finansieringen går till av de här. Om det faktiskt är så att man tar konsumtionsutrymme för att bygga höghastighetsbanor eller om det sker på något annat sätt. Mm. Det är ju just någonting som vi nämner det i rapporten just med tanke på rekyleffekter, men det finns ju mycket mer att säga om frågan naturligtvis. Jag har bara en allmän reflektion om det, och det är så konstigt att en sån diskussion kommer upp just med höghastighetsbanor. Okej, de är ju energiintensiva järnvägsbyggen, men liksom Arlanda vill man ju bygga ut, och jag har inte hört en enda fråga om rekyleffekter av det, om man håller på och vidgar E4 för att folk ska kunna ta bilen dit och så vidare och så vidare. Vad är liksom rimligheten i det? När det gällde cirkulär ekonomi vill jag bara säga att jag tror cirkulär eller inte, men just det här med indikatorer, vad är det man liksom, vad är syftet med ett styrmedel och hur mäter man resursåtgång eller energiåtgång? Det tror jag är jätteviktigt. Då får man koll på det, och sen kan man ju titta på hur man optimerar eller riskerar suboptimera. Det låter klokt. Hur ser det ut? Ska vi fortsätta? Är det Åsa som har koll på? Ja, jag tänkte att det kanske passar att spela in en liten kommentar och en fråga från Magnus Nilsson här om att det som utgångspunkt är att det inte finns några helt invändningsfria styrmedel. Och att med det sagt är det inte så att slutna utsläppshandelssystem, vare sig det gäller industri eller då för vägtrafiken, generellt har väldigt små problem med rekyleffekter, eftersom man har fastslagit en yttre gräns för hur mycket man får släppa ut. Det har ju ett sådant fall i rapporten som dock precis gäller personliga utsläppsrätter för transporter. Då finns det väl någon liten risk att det pyser utanför den bubblan och liksom konsumeras annat än transporter. Däremot har vi ju ETS-systemet som handlar om, nu kan jag inte göra det i detalj, men industrier och andra anläggningar som handlar med utsläpp. Och sen har det pratats om att integrera mer saker i det systemet. Än så länge så är det dock heltäckande på vissa områden, men inte heltäckande på alla områden. Men vi har ju resonerat på liknande sätt hur som helst i rapporten, att man får ett helhetsgrepp. Det är väl ett typiskt sätt att ta ett helhetsgrepp så att säga, om man nu har den rådigheten. Jag vet inte om ni har några kommentarer kring det i panelen, får ni gärna hojta. Annars kan vi... Alltså problemet med det är ju vilka sidoeffekter det får då. Alltså det är inte säkert att ett sånt här slutenhandelssystem då får önskade effekter på social hållbarhet till exempel, alltså fördelningseffekter och kanske inte heller. Jag menar, nu handlar det här bara om utsläpp av växthusgaser. Finns det andra effekter på ekologisk hållbarhet som inte heller blir önskvärda? Så att men det är ju möjligt att man kan hantera det inom, eller ja, liksom komplettera det handelssystemet då. Men det är nog inte bara att införa i alla fall. Just det. Får jag spela in en fråga här emellanåt? Jag
Jag tycker vi alla, vi berör det här med social hållbarhet, men vi har inte fokuserat på det än så länge. Och det är ju någonting som vi tar upp lite här och där, att en sak är ju, man brukar ju mena att låginkomsttagare har större rekyleffekter, och argumentet för det är att man, om man inte har så mycket pengar, så är de första kronor man spenderar ofta ganska koldioxidintensiva, medan höginkomsttagare relativt sett skulle då så att säga lägga en större del av sin inkomst på mindre koldioxidintensiv konsumtion. Det här påstås då gälla i genomsnitt. Vi kan ju alla konstatera att det knappast är helt generellt sant. Men det är också så att totala utsläppen blir ju alltid högre, inte alltid, men också i genomsnitt, ju högre inkomst man har. Så frågan är ju hur stort problem det är. Men vi har ju varit inne lite på dem, liksom med social hållbarhet, och det handlar inte bara om inkomstgrupper, det handlar också om genus, och det handlar också om till exempel skillnader mellan stad och land, att den sammanfaller ju knappast med inkomst egentligen, men styrmedel kan ju träffa väldigt olika och inte minst rekyleffekter då. Så jag undrar, vilka är liksom, vad är era mest, är det största farhågor när det gäller social hållbarhet, om man försöker ta ett sånt här systemperspektiv och just med tanke på rekyleffekter? Är det några speciella liksom saker att spela in där som man ska ha med i sitt helhetstänkande som ni ser det? Jag tycker det i de diskussioner vi har med städer runt om i världen, det är tydligt att det är två sidor av social hållbarhet. Den enda handlar om outcomes, alltså det vi pratar om nu. Den andra handlar om medinflytande, hur man kan vara en del av process, alltså process equity. Det är lite kopplat till din tidigare diskussion om alltså behovet av någon slags systemskifte, någon slags väldigt heltäckande bonus-malus-system som utsläppsrätter till exempel, för att ta ett exempel, eller någon slags reserätter om vi ska kalla det det. Risken tror jag att vi gör systemen så komplexa att de är helt oöverskådliga för de som behöver vara med i processen och förstå den och diskutera den. Jag tycker det känns som det är ganska lätt att man tar fram åtgärder som ska göra någonting åt social hållbarhet. Jag menar fördelningseffekter pengamässigt kanske snarare. Som känns rätt och ser ut att vara rätt, men egentligen slår helt fel. Och det tänker jag på till exempel, nu kommer jag inte ihåg den heter, men det här skattelättnad man kan få för resor, som tanken var att den skulle hjälpa dem som bor på landsbygden, har inte så jättebra tillgång till kollektivtrafik, men i praktiken blev det en subvention till ganska välbeställda bilägare i förorten kring storstan. Sådana typer av väldigt komplexa effekter som det känns bra från början, men det känns som det funkar, det ser ungefär rätt ut, men effekten blir något helt annat. Så det finns väldigt mycket att säga om det här, men jag tror det är den som kanske oroar mig mest i grunden, att de som behöver vara med i diskussionen och behöver vara med och utforma bra åtgärder, ju mer komplex via de här uträkningar och analysverktygen eller vad det är som vi nu behöver för att ta fram det, de kommer med. Så jag funderar ganska mycket på hur man skulle kunna göra det här mer överskådligt, mer belysa de här effekterna på ett helt annat sätt. Och jag kommer tillbaka till det jag sa tidigare om hur man skulle kunna få in en diskussion om rekyleffekter i en samrådsprocess. Hur kan man göra det en naturlig del av diskussionen med allmänheten som har de sitter egentligen på ganska mycket kunskap. Men vi behöver kanalisera det på något sätt som blir användbart. Samtidigt som vi måste i så fall kunna presentera det här väldigt komplex information på ett ganska enkelt sätt. Nu tycker jag att ni faktiskt gjort ett väldigt bra jobb på att göra den här rapporten väldigt lättbegriplig, som jag är mycket tacksam för som fick gå igenom det. Men jag skulle inte kunna stå på någon samrådsmöte med ett skärm framför mig och förklara det här på ett enkelt sätt kanske. Så ytterligare, hur skulle vi kunna förenkla och göra tydligt de här väldigt komplexa kopplingar på ett sätt som de som vi vill ska vara med i beslutsfattande har en
en sportslig chans att bli det. Ja, det är också väldigt viktigt för jag tänker just acceptans. Ja. Frågor och sånt som sådär. Ja, och det finns spänning där mellan de här väldigt komplexa paket som man behöver för att hantera rekyleffekter och acceptansen som sägs i alla fall bygger på en viss, inte förenkling, men att det ska vara lätt överskådlig. Jag tror att vi i vissa fall underskattar allmänhetens förmåga att ta in komplexitet, så vi ska akta oss lite grann för det, men det finns en viss spänning där i alla fall. Mm. Och får jag spela in en liten kommentar också där om att kopplingen mellan social hållbarhet och någon form av upplevd rättvisa har ju också visat det, att det är lättare att få igenom åtgärder och också även om det innebär inskränkningar, om det upplevs som en rättvis inskränkning så kan det vara lättare att ta till sig. Och jag hade en tråd till men jag missade den. Så jag stoppar där. Joanna, hade du någon... Det såg ut som du unmutade. Jag tycker ju att vi behöver bli bättre på att beakta social hållbarhet. Och jag tycker vi ofta, när vi försöker göra det så har vi liksom... Vi utgår från vissa normer. Och jag kommer ihåg när jag jobbade med trängselavgiften, då var det så oerhört synd om den stackars sjuksköterskan som skulle ta bilen på natten till jobbet. Och då är det ju inte ens trängselskatt. Men sanningen är ju att de som har låga inkomster till exempel och behöver komma in på arbetsmarknaden eller är på arbetsmarknaden, för dem är ett bilinnehav en väldigt stor del av den disponibla inkomsten, och de är inte den målgruppen som drabbas, utan jag tycker man i så fall behöver liksom ha ett realistiskt perspektiv på. Och det gäller även glesbygd. Vi ser ju numera i Sverige ganska ofta reportage om bortglömda bostadsområden med undermålig standard, och där bor det människor liksom. Och för dem att de behöver ju lokal tillgänglighet framförallt, och de behöver kunna ta sig till arbetsplatser, och då tror jag inte inköp av ny bil är det första liksom. Så att det gör mig lite upprörd att man generaliserar utifrån medelinkomsttagare och pratar om fördelningseffekter, för det är det vi ser i transportekonomin. Och det beror ju på tyvärr de modeller vi har där man värderar just höginkomsttagares resor i städer med bil extremt högt. Och då blir allt annat inte samhällsekonomiskt effektivt, och det är därför jag är väldigt skeptisk till de modellerna vi använder. Men det är en annan historia. Men alltså, om vi pratar rekyleffekter, fördelningseffekter, då måste vi liksom titta på vad är det för grupper som använder och har liksom nytta av viss tillgänglighet. Och det är ju tillgängligheten som är grejen, eller hur? Inte liksom att ha en viss standard på den eller en viss inramning på den, utan det handlar om att kunna ta sig till affären, till skolan, till jobbet, digitalt eller inte. Och jag tycker ju det här med reseavdrag och förmånsregler för bil, det borde avskaffas då faktiskt. Och istället, om man verkligen vill att folk ska kunna leva på landsbygden, men höj jobbskatteavdraget för de som bor på landsbygd. Och jag har hört så konstiga argument mot detta. Att det är svårt att definiera glesbygd. Jaha, men då så liksom, då behöver vi inte ha några definitioner alls. Alltså, om du stöttar allmänt att bo på glesbygd, då kan man ju använda det till att ansluta till fiberbredband eller skaffa en bil eller åka kollektivt, till vad som passar dig liksom. Men väldigt många av de subventioner vi har är för att vi ska konsumera en viss typ av transport. Och det blir för nischat. Så att, fördelningseffekter och social hållbarhet. Men vi behöver liksom lyfta blicken lite grann. Tack. Håkan, har du några ord i denna fråga? Ja, alltså. Jag är inte så orolig egentligen över att det är låginkomsttagarna som ger stora rekyleffekter här. Utan snarare tvärtom. Liksom, att de styrmedlen som vi använder oss av, att de snarare ökar klyftorna i samhället. Alltså ta till exempel bonus för elbilar då. Vilka är det som köper elbilar? Ja, det är ju höginkomsttagare. Högsta andel elbilsförsäljning per invånare hade Danderyd till exempel förra året. Så att det, och den är lägst liksom andelen på landsbygden, där man kanske har större behov av bil. Så att det är nog snarare liksom att vi behöver titta mer på hur vi utformar våra styrmedel för att inte öka de sociala klyftorna. Men naturligtvis så ska man ju försöka att titta på helheten. Mm.
Åsa, Anna, hur ser det ut i chatten? Har vi mer frågor? Ja, men jag tror vi har, nu kommer jag till här, men vi har två stycken till. Pernilla Berg. Är de långa eller korta? Jag funderar på om vi skulle ta en slutrunda här och först. Ja. För, kan vi ta frågorna och svara på dem i slutrundan möjligen? Mm. Om det är två, det lät ganska lagom. Ja, det skulle nog funka. Tänkte för övrigt, ni som har jobbat i projektet, Åsa, Anna, Jonas, Linus, om ni har några saker ni tycker vi borde, ni har ju inte fått komma till tals speciellt mycket förutom Linus, men Linus tror jag är han som räcker på en hand där. Men vi gör så att, Anna, du får börja frågorna här, så tycker jag att Linus får komma in och sen så får ni panelister runda av det här. Ska vi ta frågorna först? Jag sa som att det skulle klara sist. Jag sa först nu. Så gör vi. Ja. Ja, jag vet inte om Pernilla Bergmark är kvar. Jag tror det. Men du hade en fråga om vikten av systemgränser. Det var intressant att höra våra perspektiv och reflektioner kring tidsperspektiv i detta sammanhang. Framförallt kopplat till ett omställningsperspektiv. Rekyleffekter i ett kortare perspektiv versus omställningseffekter över tid. Men också det var något kopplat till vad Daniel nämnde tidigare, jag tror under den här första delen, hur man kan undvika att risken för rekyleffekter blir en ursäkt för att undvika effektiviseringar generellt. Just det. Ja, Mikael, ville du att vi skulle läsa båda frågorna, för det finns en till från Roger Bydler. Jag läser upp båda frågorna. Så. Ja, för att den handlade om just de här, den förvaltningsmodell och våra politiska beslutsnivåer. Att vi har stat, regional och kommunal nivå. Är den lämplig för att hantera rekyleffekter? Eller leder den faktiskt till att vi får rekyleffekter inom andra sektorer och beslutsnivåer? Ja, hoppas ni har noterat frågorna, så får ni reflektera om ni känner er manade. Jag tycker att båda frågorna var ganska svåra, men om ni har svar på dem. Vi släpper in Linus först och sen så tar vi en slutrunda här. Varsågod Linus. En kort inflikning, men en väldigt intressant diskussion. Men en kort inflikning är att vi ska inte göra för stor grej av rekyleffekterna heller. Som jag tror många varit lite inne på, det är mycket som vi ska åstadkomma i samhället. Däremot, vi behöver fatta vad är det som driver dem och när blir de stora och när blir de små. Är de små och det är något annat som är viktigare, så strunta i att det blir rekyleffekter. Däremot, är de stora och motverkar precis det vi vill åstadkomma, ja, kan vi göra något annat eller vill vi ändå leva med det? Man kan leva med rekyleffekter. Tackar. Då har jag inte tänkt ut någon särskild ordning här, utan är det någon som känner att ni vill börja av Håkan, du är längst till vänster i min bild. Det kanske kan vara ett kriterium för. Ja, nej, men jätteintressant och det kommer upp mycket bra i diskussionen här. Jag tror ju just det här att man behöver öka kunskapen om de här rekyleffekterna och att man liksom lär ut lite enkla liksom, regler hur man kan liksom tänka på det. Liksom. Är det så att det påverkar kostnader, påverkar det vad gäller transporter, restid, påverkar det uppoffring? Ja, då kan man tänka sig att man har rekyleffekter och då kanske man behöver gå vidare liksom och förstå hur stora de är, eller som Linus också var inne på, att jag menar, ska man acceptera dem för att den effekten vi får av åtgärden, den är så mycket större, så att de här rekyleffekterna är rätt så små i det här fallet, ja, men då kanske du kan acceptera det då. Stannar den. Ja, ska vi ta Joanna kanske? Ja, men jag tyckte det var viktigt som kom upp att bara för att man kan befara någon ekonomisk rekyleffekt av att man konsumerar i någon annan sektor eller så, det får ju inte avskräcka att man tittar på åtgärder, utan om man liksom
säg har en flygskatt då som dämpar efterfrågan på flygresor. Men då behöver vi ha moms och postavgifter så att vi inte istället använder det ekonomiska utrymmet till att storimportera paket från Alibaba i Kina. Så att det fastnar supertankers i Suezkanalen fullastade med sådana paket. Liksom. Vi behöver ju prissätta miljöskadliga saker rakt av helt enkelt. Så att det inte finns subventionerad resursförstöring liksom, på det sättet. Och då tror jag att man kan titta sektor för sektor. Bara man är säker på att det inte är liksom, stora sektorer som går under radarn. Det är väl det. Som jag tyckte var, det var en bra kommentar. Att ska ju inte liksom bara för att här blir det 300 kronor över per invånare och vad ska de använda det till? Då kan vi inte göra någonting. Så får det inte vara. Nej. Daniel då, slutligen. Jag tänkte svara på två frågor med samma svar egentligen. Den ena, om jag förstod rätt, handlade om hur ska vi undvika att bli handlingsförlamade? Och det var frågan jag tog upp i början som oroade mig lite grann. Den andra var, är det här med olika nivåer, olika förvaltningsnivåer verkligen lämpligt för att hantera rekyleffekter? C40s egentliga namn är C40 Climate Leadership Group, och vi trycker just nu ganska mycket på den här leadership-frågan, att vi vill att våra 97 borgmästare, om de ska fortsätta kunna vara med i den här lite exklusiva klubben, ska ta på sig ledartröjan. Och jag tror att det kräver att det är någon för att komma åt båda de här sakerna, att vi inte blir handlingsförlamade, att vi kommer förbi det här att det finns olika nivåer, att någon måste ta på sig ledartröjan. Och vi från C40 skulle absolut säga att det är borgmästarna som ligger på en bra plats att göra det. De kan inte göra det själva, det måste bli samarbete, men det krävs leadership helt enkelt. Det är en viktig del av vårt namn som vi kanske glömmer bort lite grann. Ja, det låter bra, och det är väl en återkommande sak i miljödiskussioner, att det är lätt att skylla på andra. Och det här projektet har väl en sak vi har lärt oss är ju det här med helhetsperspektiv, som i sig inte är något nytt, men då kan man ju så att säga inte skylla på andra, utan alla måste vara med i helheten. Och vi har pratat mycket om helhetsperspektiv idag, och det är ju någonting som vi har lyft mycket i rapporten, så det känns ju bra att vi är överens om att det är viktigt, och självklart blir det ju också komplext. Men jag tycker ni alla har lyft vikten av kunskap, att få upp de här frågorna på bordet och att inte låta oss avskräckas allt för mycket av rekyleffekter heller, utan att de finns och de måste upp på bordet, och ibland är de viktiga, eller väldigt ofta är de viktiga, men trots det så kan många åtgärder vara väl värda att genomföra, så det gäller så att säga att försöka hantera det på något sätt. Och ja, jag hoppas ju att vår rapport och vårt arbete i alla fall har bidragit någonting i den riktningen, att vi har lärt oss någonting och att andra kan göra det. Och det har varit otroligt intressant att prata med er i panelen och även i publiken. Så att jag hoppas att det här är början på, eller vad ska jag säga, att vi kan fortsätta de här samtalen i olika forum och att de här frågorna fortsätter att vara, att de inte glöms bort framöver helt enkelt. Men därmed tänkte jag tacka så mycket till publiken och ett extra tack till panelen. Jag kan passa på att tacka mina kollegor också för att ni har varit med mig här och ställt upp på olika sätt. Det har varit väldigt intressant, och som sagt, på hemsidan i ivl.se och /rekyleffekter så kan man klicka om man inte har hittat rapporten än, eller om man vill titta på det här i efterhand, så tror jag att man kommer kunna hitta det där också. Så därmed tackar jag så mycket, och på återseende, hoppas jag. Tack så mycket. Hej då.